Hej ni A. Nu tittar jag ut över er som om ni satt här. Det är tanken att ni ska idag börja med ert bildarbete. Och ni ska bara ha bild. Det står bild och hemkunskap. Men med hemkunskapen har ni fått slutbetyg i. Och ni har fått för lite, då får man ju automatiskt för lite bild förra terminen. Då. Så den ska tas igen nu. Så att det är bild som det står då. Två pass. Så det är 9.05 till 10.25 som ni ska ha bild. Får lägga in en lite kort paus där. Så det blir en sträckare om man vill. Nu ska vi göra så här. Att vi ska göra en vår första arbete. Och vi kommer jobba ganska valfritt med. Vi börjar skissa. Och så får ni använda antingen torrfärgpennor. Eller blötfärger. Eller våtfärgerna då. Som är plakatfärgerna till exempel. Eller akvarell. Tänkte jag. Nu står. Och vi ska göra en presentationsbild. Och jag ska så här. Försöka, du ska göra en bild i vilken du på ett fantasifullt sätt berättar om dig själv. Din bild ska inte innehålla text. Utan du bör endast använda en bild i ditt arbete. Se till att, men däremot kan du ha bokstäver som skapar en bild. Det tycker jag var raffinerat. Se till att du tänker på utformning och placering av olika bilddelar. Om du vill ha med från början. Och gör en skiss innan du börjar det slutgiltiga bildarbetet. Du kan jobba i valfritt material, blyerts, akvarellfärg, penna, vattenfärg, färgpenna. Tips för detta arbete är att göra en snabbskiss innan du börjar på den slutgiltiga bilden när du planerar vad du vill ha med i din presentationsbild och var de olika ledtrådarna ska placeras i bilden. Försök att pussla ihop dina ledtrådar till en kreativ bild. Till exempel placerar du in dina ledtrådar i ett landskap eller bygger, att du bygger en gubbe av dem eller... Bearbeta din bild med att lägga till detaljer, färg och lägg bilden noga. Utnyttja hela pappret när du gör din bild. Tänk även på att bakgrunden är en del av bilden. Försök att göra din bild annorlunda, vad nu annorlunda är för någonting. Eller på någonting som fångar din uppmärksamhet. Testa gärna olika material och prova dig fram med olika bildtekniker för att se vilken som passar dig bäst. Du ska träna dig uttrycka med bilder på det här och förmedla budskap. Så att du ska träna dig bildspråk. Du ska använda A4. Ska du använda. Men då ska du täcka hela A4. Det går också att använda A3. Men då måste du alltså hälften bara målat som du tänker. Och du kan skapa alla möjliga sätt och jag kommer sätta upp på tavlan här bakom. Kommer jag sätta upp på väggen en bild. Om jag tar den här, ska se om jag hittar den här. Det gör jag inte, det gör jag visst. Så här är en bild som ett exempel som jag har framställt sig själv. Det här är en A4. Den har framställt sig så här. Simhopp i en bassäng och en massa noter och såna grejer. Och det här är ett sätt hur hon uttryckte sig. Så jag har sett en människa som har framställt sig själv som en bil. Med ögon så här, lykter och såna här. För den mobilintresserade. Man kan pusselbitar med olika grejer som ska ihop. Så att allting är möjligt. Så att, och sen färglägger vi det här. Och med akvarell eller någonting sånt. Men skissa först. Då ska jag göra en presentationsbild. Och detta finns. Arbetsuppgiften finns där nere i facket. Finns det. Så att det är. Är det frågor? Lappen finns där nere. Informationen hämtar där. Där finns pennor att skissa med. Där finns papper att skissa på. Och rita på. Och måla på. Färg finns där. Färg finns där uppe. Och färgtorrpennor finns där nere. Så det, och du ska göra en egen bild utav dig själv. Vem är du? På något fantasifullt sätt. Okej. Hoppas det går bra. Vi hörs. Hej då.